Hej och välkommen tillbaka för matematik direkt årskurs 7. Det här är introduktion till kapitel 2 i boken då. Och det handlar om geometri. Så titta. Vi kan gå ner här. Då har vi innehåll, står här. När du arbetar med det här kapitlet får du lära dig att beskriva olika slags vinklar, månghörningar och kroppar, att beräkna omkrets och area av månghörningar, att beräkna volym av prismor, några enheter för längd, area och volym, att beräkna arean av begränsningsytor. Och det är jättemånga begrepp där som ni kanske för er. Då förklarar man i hela boken då vilka begrepp. Det är jättemånga begrepp här. Oj, vad många begrepp där. Finns det till? Nej. Okej. Endimensionell, vad är det? Och sen längd, sträcka, meter, tvådimensionell. Area, yta, kvadratmeter, tredimensionell, volym, kropp, kubikmeter, kant, sidoyta, basyta, hörn, prisma, rätt block, kub, pyramid, månghörning, sida, diagonal, rätt vinkel, spetsig vinkel, trubbig vinkel, rak vinkel, vinkelsumma, likbent triangel, liksidig triangel, rättvinklig triangel, spetsvinklig triangel, truvinklig triangel, parallell, parallell trapez, parallelogram, romb, kvadrat, rektangel, bas, höjd, begränsningsyta. Jättemånga, men jag hoppas att några av dessa känner ni igen. Och då går vi igenom till varenda då. Varenda avsnitt i den här boken. Ska vi se om det finns viktigt att vi måste... Ja, här redan. Om ni ser här redan. En linje har en dimension, alltså bara längd. En yta har två dimensioner, längd och bredd, alltså längd och bredd. En kropp har tre dimensioner, längd, bredd och höjd. I teknikens värld så använder man 3D, 2D. Eller 1D är det sådana stick-animering då. Om man använder sådana stick-animering så pratar man bara linjär-animering. 2D pratar man om, åtminstone det finns yta i dem. 3D så behöver man glasögon då. Och ska vi titta på olika dimensioner i min nästa video.